Bobninghan tulee no, mä kai jo illan noin, se ja illan noin, skaada noin, väldigt illa, slå till, sparka. Som säger fulla ord och sånt. Du är fet. Eller tjock. Jag blev självmobbad. Nej, på sjuan. Då blev man stoppad under bänken, de som brottade ner den, så knuffade in den under en träbänk, så fick jag ligga på golvet under en bänk hela rasten. Och de släppte inte fram mig förrän läraren kom till klassen sen efteråt. Jag själv har jag blivit mobbad för att jag ser lite annorlunda ut. Jag har en utvecklingsstörning som jag själv kan någonting åt. Men att jag är precis människa som alla andra. Alla har vi samma hjärta fast skala är lite annorlunda. Andra orsaken är att jag har bra självförtroende, som jag alltid har haft. Det var klasskamrater som, eller som kallade sig klasskamrater, men inte samma klass som jag. Så de varje dag stod och stampade mig på fötterna nästan alltid sådär. Jag blev ledsen, ganska ledsen. Vi hade illa till varo. Jag vågar inte säga att läraren... Mardrömmar, det kan liksom sänka ens självförtroende. Och den kanske kan tänka att jag inte är bra. Fast man är hur bra som helst. Det lämnar sår i människolivet framöver. Jag skulle önska att någon skulle ha varit på min sida och någon skulle ha sagt stopp åt mobbaren. Gå på den sida som blir mobbad, då är du modig. Säg nej till mobbning. Nej till mobbning. Säg nej till mobbning. Säg nej till mobbning.